Visdomsord, torktumla inte lakan. Ta i nu då. Du får vika dem. Jag tror jag löste mysteriet. Jajamän. Skoja. Gjorde inte. Det ser ju typ ut som en blomma i alla fall. Men det här lägger du inte ut på Facebook. Jo. Nej, då blir det så. Mm. Och. Kolla. Vad i helvete? Alltså, jag är bara svettig. Så kan du sluta filma. Men alltså det ser ju ut som att det är nära, men det blir ju ingenting. Kan du sluta filma? Kan du hjälpa till? Det blir ju bara värre. Bomullsatäng. Oj då. Nej men allvarligt, alltså jag får inte upp det här. Men skärp dig. Ska du säga? Åh gud, vad ont i magen. Det är en korv inuti som har knutit ihop hela jävla. Sluta filma. Ser du vad jag menar? Det här är en dag i mitt liv. Nu vet du vad problemet är. Jag fastnar i. Sen när den snurrar runt. Sen när den dragits in i sig själv. Kolla. Nu. Men det betyder att det här är mitt in i här. Nej men du. Jävlar. Det här är ju inte torrt nu, det kan jag säga. Men vad fan är öppningen då? Alltså snälla. Ja, det där var ju inte rätt öppning i alla fall.